Tja. Sitter i bilen. Skulle egentligen suttit på tåget. Och då hade jag kunnat skriva detta istället. Men eftersom jag ser SJ så fick jag ta bilen till Västervik. Sista sekunden oplanerat. Och då får det bli ett litet videoinslag istället för att jag kommer inte hinna skriva detta. Men det behöver sägas. I morse läste jag en intervju i Svenska Dagbladet. Ligger ut på nätet. Ebba von Sydow. En fantastisk intervju. Intervjun var inte fantastisk. Svaren var jättebra. Frågorna var väl sådär. Och Ebba von Sydow är fullständigt lysande. I den lilla spalten till höger så fick ett antal personer uttala sig om Ebba. Och då säger bland annat Ebbas chef, Helga Bagge. Jag kommer inte ihåg ordagrant, men hon säger någonting att folk gör misstaget att se på Ebba som bara en modebloggerska. Och hon är i själva verket en duktig journalist. Och det är klart att hon är. Men okej, ordet modebloggerska har kommit att på något vis användas i ett väldigt nedvärderande tonfall. Jag är själv inte en stor fan av modebloggarna, men i den kategorin, precis som i alla andra kategorier, så finns det fullständigt briljanta bloggare. Det är ingenting fel på modebloggarna som kategori eller ens som fenomen. Det finns skitdåliga mediebloggar, det finns skitdåliga, verkligen skitdåliga politikerbloggar. Alltså på ren svenska, det finns skit överallt och det finns guld överallt i det här havet av bloggar. Och det har på något vis blivit så att om man vill fjantifiera eller nedvärdera eller prata bort hela bloggosfären, så gör man det genom att hänvisa till modebloggarna. Och vill man försvara bloggosfären, så gör man ofta det genom att säga att ja, men den består inte bara av en massa modebloggare. Jag tycker att vi behöver någonstans faktiskt vara lite mer nyanserade än så. Så låt oss prata om vad det är för skit vi menar när vi säger att det är skit vi vill prata om. Ni fattar, jag sitter i bilen, jag är helt snurrig i pärran. Men så, låt oss inte använda modebloggare som ett skällsord, okej? Okay?